Ja, jag gick alltså förbi Swedish Match-butiken idag och plockade upp Summer Edition av den nya Göteborgs Rapén portion. Och det är ju liksom lite mellanmål för mig, va? För det är ju löst som gäller, det måste ni fatta allihop. Men eftersom alla undrar hur många jag tar, så är det alltså en, två, det är tre, det är fyra, det är fem, det är sex, det är sju. Och det har alltid varit mitt nummer. Spela med sju, älskar sju. Det blir åtta om något år kanske, men just nu sju funkar bra. Mm. Trevlig smak.